Ja, da var det dags for litt unboxing av Alex Bottle, som er et Kickstarter-prosjekt. Jag tänkte väl inte säga så mycket utan mest försöka att inte öa, men det ligger ju en liten folder här i. Ja, det var inte så lätt att fixa det med en hand, men... Nej, det här får nog räcka.